Härligt. Hej! Idag tänkte jag att vi ska laga en canvas. För det är faktiskt så att ibland går ju de här färdigspända dukarna helt enkelt lite sönder. Det kan ju bli av målarkniven att den är liksom för vass och lite sånt där. Och då blir det lite sådana här hål. Så jag tänkte visa hur jag brukar laga. Oftast målar jag ju på målarduk på rulle så det blir ju inte riktigt det här problemet om man säger så, men jag har gjort någon sån lagning innan så jag tänker att det kan vara intressant att veta det. Vad jag har då, det är vanligt liksom flasklim, funkar bra med trälim också. Och nu har jag även då en bit målarduk så jag tänkte jag ska limma och fästa på baksidan. Har man nu inte målarduk hemma så kan man ju ta någon typ av tyg, alltså kanske lakansväv eller någonting. Eller så har vi såna här provbitar gratis i webbshoppen. Så när ni beställer nästa gång så kan ni beställa såna här små. Om man nu bara behöver en liten lagningsbit. Väldigt käckt. Så jag tänkte att jag ska visa er hur man gör. Så jag börjar då på med lite lim då på penseln. Och så geggar jag på det här. Och så klipper jag en liten bit här också. Klipper en större bit så att den går utanför också. Så lägger jag på mer lim. Och sen så då ska jag trycka till den lite och på med den här lagningen. Vad man kan göra nu det är faktiskt att lägga den här helt i press så att man lägger några tunga böcker på här så att det får pressas fast ordentligt. Vill jag känna att okej, jag var säker på att det här håller ordentligt. Ja, men släng på lite mer lim då. Ovanpå den här också. Då är det svårare att lägga den i press däremot. För då fastnar ju kanske böckerna på om man lägger dem i pressen. Så kan man göra väldigt enkelt. Jag har vänt på canvasen och här ser vi då själva lagningen. Hur det har blivit. Så då brukar jag bara gnugga till lite där och sen har vi även här borta. Lite så här. Och vad som är jättekäckt att använda då, det är ju sån här texturmedium som man kan då dölja mycket under. Så det tänkte jag att det lägger jag på ett litet lager här. Så här bara. Simsalabim. Så har vi döljt det där. Nu ser det lite roligt ut när det är två ställen som bara har textur så här. Så jag tänker jag lägger ut lite emellan och fyller ut med detta först. Innan jag fortsätter. Så. Så nu har det här torkat då lite granna. Jag fick köra hårfön på för att snabba på. Egentligen är det bäst om det får torka helt själv och bli helt torrt. Så det optimala egentligen hade varit att vi skulle fortsätta på det här imorgon. Men nu orkar vi inte vänta så då kör vi på. Så det är ljus olivgrön, sap green och grön turkos. Thank you.
Nu har den här målningen nu fått torka och jag står här med Sap Green och ska gå på ett lager till här. Jag gillar den väldigt mycket som den är, för jag gillar djupet i den och så, men det här då ska jag försöka fixa till lite nu, för det är väldigt som ett stort hål här i. Och jag har också då ställt upp den på ett staffli för att det är mycket, mycket lättare att se den och få ett perspektiv när den är uppställd så här än när den ligger på bordet. Oj! Man får liksom backa ifrån, kolla lite nära, se hur den liksom förändras och vad som ska justeras allt eftersom. Och här texturen nu, då har ju torkat jättebra. Och så gnuggar jag in med penseln i här, för jag vill att det ska vara täckt med färg här i duken. Jag har fått, när jag målar den här nu, så känns det nästan som att jag använt, när jag har dratt penselsträckan, om man säger så, eller penseln, så har den gått den här riktningen. Just när man vill ha landskap och horisont så är det väldigt skönt när den går så här, så att man känner att det är ett jordklot liksom. Så vad jag vill göra här nu är att försöka fixa till de här så att de känns mer, antingen att de är jämna, raka så, eller att de har en liten fejdning åt det här andra hållet. Ska även gå in med lite vitt. Och som sagt, jag har liksom, nu, jag går bara på känsla här nu, där det känns bra att lägga till vitt så gör jag det. Försöker inte tänka för mycket, utan vara ändå väldigt fri i liksom processen och låta den ta mig framåt. Det känns som ett regnväder som kommer in där nu. Faktiskt. Se vad som händer om jag kör lite in här då. Tror du, Ronja? Det ser riktigt fint ut. Superläckert. Så från en canvas som man kanske tänkte att den här går inte att använda för att den var söndrig, alltså det var hål i den, till att den faktiskt går att använda då och då dölja det här. Väldigt bra. Jag ska visa baksidan här nu också. Hur de här ser ut nu då. Så här har vi lagningarna och de sitter ju här jättefint, så att ja, väldigt enkelt sätt att laga en canvas och få en färdig målning. Så tack för den här stunden, hejdå!